Saida Catalan, jurist i riksdagen för Miljöpartiet. Vi ska prata lite om könsdiskriminerande reklam. Mm. Kan inte du bara först definiera, vad tycker du är könsdiskriminerande reklam? Ja, det är tvist om någon lärd, då säger jag bara. Det kommer alltid vara stora diskussioner om exakt det, för att det kommer, alltså som jag vet, det kommer alltid vara gränsdragningsproblem om vi får ett förbud emot könsdiskriminerande reklam i Sverige. Nu så har ju regeringen sagt nej till det, men jag... En definition. Alltså jag vill inte säga en definition rakt upp och ner. Jag har ingen, det vill säga för mig det är att definiera lagtext. Mm. Och skulle jag rösta på någonting idag så skulle jag rösta på det som står i den utredningen som kom i början av det här året. Mm. Vad vill Miljöpartiet göra mot könsdiskriminerande reklam? Vi vill att det ska förbjudas. De har lagt ett förslag nu från näringslivshåll att man ska ha en reklamombudsman. Och jag skulle säga att det är väl trevligt liksom att branschen själva vill göra någonting åt den här frågan. Men alltså, ärligt talat, vi vet att alltså, de har ju inga straffrättsliga sanktionsmöjligheter, näringslivet. De kan säga ajabaja. Nu, den här reklamen, den var lite oetisk och här framställer ni kvinnor som en, ja, en neandertalsslavinna. Det kanske inte var helt okej med den pennreklamen ni hade. Det liksom hör inte ihop. Det är inte okej att porträttera en kvinna på det sättet. Men de kan ju inte göra så mycket mer. Och det är det som jag tycker att det här är. Det här är en sån viktig samhällsfråga. Främst på grund av att det handlar om framtida generationer. Det handlar om de barn och ungdomar idag som ringer till BRIS och säger jag mår jättedåligt. De beskriver kroppsångest, de berättar att de skär sig, prestationsångest i livet. Och mycket av det här beror på de signalerna som vi i vuxenvärlden skickar barn och ungdomar. De ska befrias. Och om vi kan ta ansvar för att inte ha så alltså diskriminerande reklam, så tycker jag att vi ska ta det ansvaret. Och vad gör politiker? Jo, man går lagstiftningsvägen. Man gör någonting åt det. Konsumentverket borde göra någonting mer. De har inte ens resurser för att utreda hur mycket könsdiskriminerande reklam har vi i Sverige idag. De sakerna borde vi satsa på och verkligen inte luta oss tillbaka bara för att en reklamombudsman på initiativ av näringslivet själva tillsätts. Jag tycker väl att det är gulligt och bra, men det är inte så mycket mer. Nej, det är väl det som Sveriges annonsörer, till exempel branschorganisationen, säger då att självsanering är bättre än förbud, men... Vadå förbud? Det är som om att det vore någon sån här paranoia kring förbud. Vi har hela lagbok med olika typer av förbud på grundvalen liksom som samhället står på. Nämligen, vi är för rättigheter och bland annat jämställdhet är en av våra grundlagstiftade rättigheter. Vi ska jobba mot diskriminering i samhället, står det. Och då är det vårt ansvar att också se till reklam. Nu har de hittat på något begrepp näringslivet som heter kommersiell yttrandefrihet. Det existerar inte, kan jag säga. Kommersiella meddelanden existerar och de åtnjuter inte alls samma grundlagsskydd som yttrandefrihet gör. Det vill säga när ett parti, en enskild person uttrycker en samhällelig politisk åsikt. Så de spelar på en bana som, alltså de åberopar grundlagsskydd och allt det här vackra som vi politiker på något sätt en gång i tiden också har stiftat. Men samtidigt säger de, ja men självsanering och inga förbud och lagar och regler, det behöver vi inte. Så man vill samtidigt spela på banan men ändå inte, och det tycker jag är bara hyckleri. Tack Saida Catalan.